Hei tid, så det atter her vi en nødgen parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som tek seg av det tekniske, begge vi opptøker og vi redigering, og så det Paul Fære, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal, ja, jeg spyrer Paul en annen affær. Hva ligger at hun Gjersta i det, Paul? Ja, det jo i for at måtsbrevet, kapittel 4, og vers 12. Lat ångan vanvira til fyrir til at du er onkur, nei vertøymon som tryggva fyredøme, og i talo, og i apore, og i kærløyga, og i trygg, og i røgnløyga. Ver uien, og i opplessenon og anmenningsene, lærerne inntil komme. Vandruk ikkje gavna, etla nei gavna som oitar som var given vi profetåren, vi hand og aldergjeng i nelst. Også om dette, liv og Jesus som framgang tøyn kan være ødlån åpenver. Akt etter sjølven og etter lærerne, gjør støv og til, tog ta et og til skal du fredsa, begge til sjølven og til som høyre til. Etter enden av 4. kapittel, og i 4. Timotheusbrev. Og jeg leser etter her, og i det tog at det var det som kom framfyr med nå 4. parten. Om dette her som kom her så vel vi, da jeg var onker, at det er om ungdom og løyvjokkere som jeg husker om. At ångan vann videre til fyrir til at du var onker. Og så hit, jeg var fyrdøm, ja. Nei, vi er tøym som tryggva fyrdøm. Og jeg helt av hver, og så er det litt, og Jesu her, fra Paulus til Timotheus, at det måtte være godt av være Timotheus. Men så ikke da jeg leser bare i brøven, at han drar seg undan, et eller annet i Latvia drar seg undan, av börjar vi, og det kan være sånn at jeg imenskar årsøk for tog. Og til meg var det til smattene som på en måte bjerget meg her, så jeg legger mest til at jeg drar meg ikke undan til jeg ikke ville det, men jeg drar meg undan til jeg var smed. Og til nok større måneder at jeg ikke vilja og jeg var smed. Ja. Atterhalten. Eller atterhalten, ja. Ja. Ja, det er det. Det står måneder at, ja. Ja, det er nok så avhverst å suttja en eldre mann. Ja. Ta seg til baddensutt, som han kallar han. Ja. Og John Gårå. Og det er akkurat til at unga vanvira til fyrir til at du er unker. Du vet ikke hvordan unker han er vært, men han er hvordan vi råknar for å være unker ta i tøyen, ja. Det er ganske brøyt seg sin til vi tøyen, når man er unker og så hvert, ja. Vi da er inne at fyrir kanskje av et her vi hvordan velratt og aldri til velratt i fargen er brøtter, ja. Nok kanskje bare mest i tøyna livet, og bare i munna livet er en eisende brøtter, ja. Og så hvert, ja. Men dette hodet han er altså unker, men det skal ikke for hånden. Nei, det skal ikke for hånden. Nei. Det er ikke bondet til en vissan alder. Det er myndiggjør til dømes. Det skal man ha respekt for det, men det må aldri fåre der og jeg være at han skal være for i herren. Nei. Og det var det som er mest og kjente her langt av Tofton som fra 12 var aldri oppe etter han. Hvordan kan man ikke det være ikke skammast det til man var onker. Helt øvått, ja. Man kan alltid finne alla möjliga omkyldningar. Ja, det er en ekkur omkyldningar. Ja, nu var det kanskje ikke omkyldningar akkurat tog inn før, men vennlig for man kan alltid finne nekvar omkyldningar. Jeg har fullt av omkyldningar sjálfur, ja. Til, jeg må si akkurat mer, det som alltid faller meg lattast, det er at tosa alltså en från talarstol eller framför en mikrofon eller som här kvar det bär mikrofon och sjönvars va. Ja. Det är alltid fall man lattast.
Men med det personliga, det är ikke alltid lykka lagt kommer. Nei. Jeg går så ikke at byrja en samtale. Nei, at hele personlige er helt arves enn å tale, og det må jeg bare si. Ja. Så jeg tror at talen er øynevegis, og at samtale er noe helt annet. Og jeg minnes det leser en bok om de som var sjuk. Hvordan du skal komme til sjuk mennesker. Du skal gjøre tøymen høve først til å si at det som tøymen ligger av hjertet. Æren til sier meg, ja. Så frelser du til sjølven, altså. Vi er som har frelset seg sjølven. Ja. Og de som har høyre, ja. Og jeg har som versnånd, sånn sørste versnånd her, altså, som vi løser her, ja. Her så øren jeg var i, sånn stått av bråten, ja. Så han sier til at akt etter til sjølven og etter lærerne, og gjør støv og til, tog ta til gjerst, skal til fredsa bæg til sjølven, og til som høyre til. Og ofte opplever vi til motsatt at vi ans ikke etter åkken sjølven, og vi akt ikke etter tarven og kjønåren, og vi akt ikke etter lærerne, men vi bare sier til som vi mener. Og så har vi avmarsket urslit av samtalen. Ja. Ja. Og fakna igjen at være kommet av vidtja et menneske. Vi er jo veldig imisk. Ja. Og jeg sånn av linte, også braver, ja. Og har hun tatt seg på denne veien. Ja. Kanskje nære som Peter, som vi tar inntrykk av. Og jeg regner å lære meg ikke å være forkvikker i å svære. Ja. Som stund krävs det ju till släkta men vi kvart så kan det gott fänga mig själva och att på en ösenter så vi är nu så bra va. Ja. Det tycker jag också att verkligen är och en förring men det som är större förring det är det att inte vilja. Ja. Men verkligen hänga vi alla tojerna. Träckat ja. Då det kan bli den största omskillningen. Ja. Det är väglägare och väglägen kanske. Ja. Som man omskildas vi alla tog in jag vet inte rätt ord jag säger omskildas vi men som man helt sig själva nere vi. Hellre än att tracka ut och i tog frälsning som är och vi Kristus tog att vi kunde ånga det hitcha på oss själva och så säger han nu är det nog över till att nu kan det göra ett landa nu kan det tossa nu kan vi hålla mig fram med det. Ja. Här till kommer vi ånga vi måste alltid hitcha på han. Och från honom få ta nöje som krävs till löte som är aktuella. Det är nog tog han säger här i 15 år det att också om detta och liv och Jesus. Så framgång tog kan vara att åpenbar och till grund av 14 vers vanrök inte nöjegalna som ojtar som var given här vid profetåren och i handallegingen helst. Jag upplevde inte näkan alltså handgripligt av här som profetår och handallegingen helst men det meste av tajmen som är vuxit upp samman vi att de hade respekt för nökron som de visste var i mer. Var i mer, ja. August Neje. Men som inte ta visste jag om. Men allikevel så kunde jag mala med tillta att han hade att det tror jag verkligen efter att kunna samtala med folk. Alltså lika mycket hur det var alltså. Att sätta sig framför en människa eller flöjde, ja, och samtala med dig. Och i löfsens imenska omstaven, bär vi i glädje och i sorg och i dig och i nej. Och ens nu i tajt av lyckliga omstaver.
Men mest du näga till att det var nägar utan om det som inte till hattar eller var det bara att en troan utav självon? Nej, jag tycker vi att det var nöjgav, alltså. Ja. Att det vi nöjgav, så jag för mig är det inte tungt, och det nu det blir en gamla sidan möte, och ta det att tala och det, så kan det gott sitta och lust och njuta det som kommer fram, ja. Men hvis det är brevbrauting och tack och till bönamöte, så följer man akkurat när och det passar att rösa sig och ha en bön. Och det som särliga är områden där man blir äldre eller röntor och i tjänastene, är att bruka ståtta tog. Alltså, det är inte nökt av åren, men det är möjligt samfällar vi han som du talar vi, eller samfällar vi han som talar ut jöknon till ett likama, att det är han som styr det. Ja. Ja. Akkurat. Men du är lägger mest till här i vers 14. Ja. Han säger vannrök, inte nøygavna som utar og så sier han som var given til vi profetåren, vi handa avledging hinna eldste. Ja. Ta så komma ut av nästa brev. Ja. Ta sier han kveik ut av atter nøygavna, kveik atter nøygavna som ut her Ja. som du finner vi handa avledging moina, sier han. Ja. Så han, jeg vet ikke om han som råknas i middel der eldste, etter med det tver imiske hendinger han tossar om. Ja. Men her sier han gos er vannrøk, ikke nøygavna, Ja. og ta kom til tøyte på at han kanskje hever gjørst det, at han i det neste brevene sier vi han at kveik ut er atter nøygavna. Nettopp, ja. Ja, det du leser den første kapitlen her, så sagt voisen til av i 17 brevene at God gav og kunne ikke anta motløses, men anta kraftar og kærløyk og seiprøys. Skammast og ikke. Så her er det avbendingar. Ja. At det er vere, men kvart er latt, altså. Er det latt å genge inn i en så fullkomna tjeneste som hesa, som godraknar henne, så vet jeg ikke hvordan fullkomna er vere, hvis det var bare av handa heik ved at vi gjør det tjeneste. Ja. Men nu minns ikke akkurat hva det sender, men en oppfordrer han til at vi alltid til reier, ja? Ja. Hva er det til er? Det går. Ja, det går tøy og tøy. Ja. Det er Timotheus han sitter vi eisen, ja? Ja. Ja. Så han faktisk, han er om alt spektri her. Ja. Ja. Allt jag vet reier, og at hugsa om detta, Ja. og at liva ut i, Ja. og han det er nok så avverst, så framgångtun kan være ötlun åpenbær. Ja. Hver er handan framgången? Det er ikke nækka som han tråkar seg fram til. David. Det er helt visst. Det er nækka som har en annen innare kraft færan til. Og det er Guds kærløyke som bor i just nokkara, som er rukraften og i hesson versen. Og det som er alltid er så omvettelig hovtakande til at hvordan vel han dår at javnlige middelen hans har arbeid og Guds versk, altså. At leta det bare streim i jøkken, sier. Ja. Som han sier her i 17 breven kapitel 2 og vers 15. Viste självan fram som øyne røntrer for gode. Som arbeidsmann og ikke vil skammas vi. Altså, jeg minnes første ferie lesatta og tøkta til meg. Han skal vise med självan fram. Ja? Men det er ikke tala om det. Så. Men den personer som du nu erst og i Kristus er, til å vise seg självan fram, tog øynløgjen og mittlen til og han er fullkommen. Alt som god gjør er fullkommen. Han gjør ikke holdt. Tog alt som god tek seg fire i samband med søgnebad er og i øynløgja vi teg. Ja.
Och inte annat. Så han får inte arbeta vi mer hvis jag dreier mig undan av vara åt vi han. Det sier seg selv. Takk at ja. Og her så en et døme om å på her, som jeg har kallat for interaksjonerna. Ja. Altså, vi kunne som tryggvande mennesker lagt fattla ut til at vi bare blir fullstendig passiv, tog at vi halta til bare god som skal gjøre, så ja. Men han her viser også at altså, som det at vannrøk ikke nøye gavna. Ja. Som uttaler, altså. Og det sier bare ikke til naturlige evner. Det sier bare til en av nøye som han har finnet til å gjøre et avvist. Og han byr han hoksa om dette. Hvis det var så løsende at det bare var god som altså noen anting og nærmest sagt gjør det, tenker jo, det gjør han sjående eisene, det ikke på tammaten, men allikevel så vil han hava okkon engasjere i. Ja, han vil ha okkon involvera i sitt versk. Jag var stått och han säger i Filippran 2:13 att god han som viskar och i tecken. Så kommer han, bär jag vilja, för att jag vilja. Ja. Och jag viskar. Ja. Efter gav jag vilja så innan. Ja. Och detta vers har hjälpt mig om ett annat särliga hessa sociala alltså. Minnas till kvar det som tråkar och inn og i mot lov, i samband vi hesa sendingsna, eller i samband vi avitja, eller i samband vi at der man hittar mennesker, og så elskvitt det, så framvis. Og i samband vi til ta to fast og avbrøsler, eller to være vi av våre vektene, og kanskje merker til at du noe så ekta av som du lest, det er øyelig hørrønt å få. Jeg ångte finnes ikke det bøgnløys, altså. Her spørner teksten sett vi alt mot lov. Og ta meg bare gjøre at Ivet Lansara som dømer rettvis. Så han sier i en sted her, Paulus, han fyrir meg har et annet å si over at dømte av tikkum. Jeg dømmer selv helter. Det er ikke for det rettvisgjørt, for det om tid dømmer meg, jeg dømmer meg ikke, jeg er ikke rettvisgjørt. God han som dømer meg. Altså, og ta i trykker på en av veien. Så han, som sangre sier, ser meg i tjøkken sin enkne sånn. Selv om akkurat skulle være som hei snart sine midtlene. Ja. Og jeg var ikke det jeg blitt, eller hva man skal si. Ja. Det er så akkurat det. Og jeg har alltid dette verset her, at det er god som virker uten av vilje og av virke. Det ekvel oppmuntrande og på tammatan, ja, men det er ikke jeg selv som finner på. Han virker ui mer, han vil, ja. og tog kan jeg halte meg frem etter. Og samståndet så viste allukal eisen til at selv at han ser det samme vi er til, at vi er vi utøy. Vi er vi utøy, og vi kunne ja, hvis vi tenker Timotheus her ute i det neste brevnen her, ganske lykke å lese til her, og i første kapittel her, som han sier, ja, jeg kan tenke til 5. verset, det er mynt om trunna som uttaler som først bo i Lois omtøyne, og i nuk mortøyne trikk som ikke bært eite, viser ui at han bor i tervi, altså. Det var ikke bare noe lest, altså, noe innskje, men han var viser ui at han da samme trikkven bor i honom, og tog sier han, tog minne til å at du kveitjer atter til nøyog av gods, som uttaler vi alle ikke handa mine, og sier han at tøy, god gav okken ikke anda motløses, men anda krafter, kærleika og siprøyelse. Og det gjør så til at, altså, dette her, vi så ikke utfrøst ned, at Timotheus, han tidsen av foten av mismåte på en eller annen måte. Et eller annet her tidsen av foten her, han kanskje ikke klarer å takle kritikk fra omkron til møvlet. Ja. Eller akkurat, det kan være snakk som møter dere, men jeg tykker øyla nekk ved at hun kjenner dere atter uges ned. Ja. Hver jeg vet, akkurat som Elias bare, ja. Ta rann undan Jezabel, kvinnen, ja, drottningene.
och bara hur kast allt frågorna. Men det är inte det vi ska göra. Nej. Och det var helt inte det Timoteus att göra. Så tycker vi faktiskt att han det lötan nu som vi tossa är till människor som faktiskt vita gott visa själv om det att ett eller annat hur finns ju mer att stäcka upp och ut och i det tjänst som jag vill göra. Jag förstår. Jag kommer också och ta vid för in och detta som vi tar som nu. Att jag nämnde att det vers ur 2:13 i Filipperna. Och kvå i minnes detta verset så väl, det kan det gott grunta. Det tog jag att det är för bara läst detta vers. Och det förde med i avför. Då jag läser ett vers. Men hvis du inte läser sammanhang så kan du gott läsa det och jag avför, ja. Så här ständer i 12 verset. Anså tid tog älska och mojne. Att jag glömde, ja. Allt då jag har varit lojen. Så arbetar jag inte bara som tar i hver tjatekon, men oppat den ikke møyre nu, ikke tjatekon, så kommer jeg til som er gavst vi. Og for ikke langkår, vi øtta og bivan oppa frelsotekkere. Stekker jeg her. Og jeg mister sammenhengen. Da jeg leser ikke kvøy, da jeg god der. Og jeg vet av ung mennesker, spør jeg ofte om at det er. Altså hva er det som er at vi øtter og bivan at arbeide på frels og møyne. Skal jeg arbeide på frels og møyne? Nei. God er det han som virker ut. Akkurat. Og det er han samme øtter og bivan som Paulus snakker om i 4 Korinthbrev kapittel 8. Etter 2, da jeg kom til det kom ikke så mørster i tal. Og så lyser han, og så vøyker han med til han kom av første sinnen til Torran. Og han lyser da at det var ikke vi menneskelige nevnen, ikke vi menneskelige kraft. Men så kan du si at det er som kommer bort at han er. Ja, det er at jeg også med at det er øyelig gott fyrir okkon at Bibelen bytt upp i bøker sjåan til det så alt det være, men at det er bytt upp i kapitler og vers, så har vi lettere vi å navigere ute, men det er eisne vanse. Ja, vansen er. Det er akkurat her vansen her, at man stekker og tog at nu begynner nytt vers, men vet er brev som vi tar lyse i det, så det kanskje bare steg komma her, tog god er han som viskar utekona, og steg som regler og alt da. Så det er alltid vi til å huske om, altså ta jeg vil lese. Og nekker jeg nødger utgaven og det, det er legger faktisk den og at det er minka versene nye, så at det er nesten ikke skjønnelig, og gjør setningene litt nær, og boja vi reglebråten og etter svaren, for at man skal få heltene vi. Så det är men det kan man gott huxa om att man läser vanliga utgåvor till det man ansett inte stäcka för tulja. Vi har läst. Ja, du måste inte göra så. Nej. Tui akkurat här alltså det ju landamal, det är legelen och i ödlon. Tui god han som viskar och utikon. Bäja vilja och att viska efter gåva vilja synen. Ja. det är en standard, ja. Bara att du sitter i fyra så väldigt gott som här i mitten och lite och kast hansara väckna och i hansara steg i Kristus steg bära fram till som du känner ut här han vill ha att jag säger och det var nettopp med Markom var så ta i arbetet intervjues ner på Facebook. Da kom den her hentingen fram som jag lägger ut i Markom som en det bor jag avbyggt, sier han i fargen, og det er helt til Kvitsson og Falsk. Han nevner det her. Så tar først av hver seg sier jeg gikk i skolen og merket til at han var alltid lukket som setter i basa. Og jeg ble hovedtakende til å lese hvordan han malber seg om
akkurat att det här hur så tydliga mycket det ta att här som du säger Johan det var samband vi Herren och innerligt samband vi Herren och möjligt att vara och tog tattar föran Herren ja tog att han sa till att han får inte vinna vi att nöjta samma hotta men han tror ju med det väl att åra kvart var så plötsligt att han det gav sig gator att det var troarflass i förrjun. Det var det som vakte med i morgon. Det man inte ger gator att det är troarflass. Så kommer han till klötra av oss själv. Och jag tänkte bara att lycka nämna också som han säger här sin här personerna. Och han säger till att han ber Herren om omkant vi är Sverige ett latter. Och inne i platsen. Ja. Och ända så han är en så otroligt god lärare. Hejlinde till att det var ringkast och snett lika som. Inte att vara neutral alltså. Och så men han Charger Omek särskilt att ta vart det vi att då var vers 8 nät och kunna allt som man skulle ha inte rökt han perfekt. Och så var han lever vi hämta skolan och han skulle nyer. Skola halta framma. Och så får han till läraren att få ett ommäl. Han var öliga spänt att vita att ommäl han fick från läraren. Och han säger vi han att du har varit en otroliga 4 myntarliga dronkor i skolan. Nu tror jag att det så bär om ett ommäl hur han är över skolan. Och inte om hur han var vidfärd. Och han säger med han satt här till läraren och tog oss en tryggvande dronkor och tog livet fullt upp till det som tog trost. Ja, särskilt. Ja, allt det här hej läraren in i sin egna hjärta. Och en innerliga samtal och gav nog bästa vimmelde och att allt skulle gängas vid allt det han kom här som han skulle nu och utlagt. Är helt att det var så att här är en ungkor och en äldre. Och ta framgångar är av som läraren säger att han är själv tryggvand. Men det är så kött särskilt i åkara samfället här och kanske vara mer av det förra nu att det var månader och hur man tror eller kvart man tror och hur man praktiserar det som man sa var rätta och det så kött att en lärare han var tagit i bonden till att här var kyrka innanför kyrkna. Då det som var ta och i mitten baptisterna som det kallar att ta. Det slopp chavera lärare. Då det var det ja. Akkurat. Det har brett så när vi ja. Och hade väl alltid god tid med. Då jag sa här att du kan saktans vara som häsen drankren vär och i mitten så i bygdafall och i skolan. Det är alltid bara tid. Ja. Och det är alltid bara tid och möjna löjve att vara det som jag är, här som jag är. Och jag har alltid att det är ett gott skosmal till det som man är i mitten. Jag råkade vi hatt det här som ligger på Paulus hjärta i 4 Timoteus. Akkurat hatt det här. Ja, det tog ju nämnet alltså. Ja. Så tog heter här att akta tog etter självon och etter läraren. Gerst ut, ja. Tog du täger skall du frälsa bäg till självan och till som höra till, ja. Och här för någon här, det är ju näck som har utfyrt som samma som är här. Ja.
Det kan godt være at det ganger nekv og har en teg, så finner det av, altså er frelsen her, som har li uttøy at vi har så for den her nærmengren her, eller dronkeren, ta dronkere. Vi har hørt andre dømer eisene, ja. Hver i alt så blir så er det godt at han nå at det, mittlen at det sier. Ja. Eisene, åra leie tja her sånn her. Nu er han blevet en gammal, nu skriver han det til så lenge siden. Og minnes jeg hvordan det har vært ha. Og så setter han åra det. Og bare lesa det. Det stender her så som han skriver det. Altså, det er for bort i hjertet. Helt sikkert. Det kan ikke han. Jeg tar i grunn at jeg var det som vi kallar pinsare. Ja. Og andre var baptister, andre var, ja, nu så kom Jehova, og så kom adventister også, ja, i fargerna. Og en av kyrkene er intermission, og så framveis, karismatiska samkommer også, ja, og fresensier, og elskelig godspatt. Helt visst. Helt utroligt, altså. Det er også om mange av disse her menneskene, som har en utgivet meg nøye til å vise og være fakna av det. Ikke det er, men tog etter Herren som kontakter mennesker vi akkurat ligger med. Og til ligger med når jeg var hjertesøsten i dette her. Jeg var så repta nå, og jeg tar seg et leina samtale. Vi er en som spurte. Vi mennene som var her, samtaler jeg vidt om dette her. Hvert er ikke gods vi her. Det er det som Rambrev 8-12 sier fra første verset, at, og lät meg bare lese det, for at det er til mennene her, det var en mannsstevna, så det fatt så vel akkurat dette her, som stender fra første verset i Rambrev 12. I amene tikkum tog brøver vi miskom gods. Altså, nu leser jeg sammenhengende, ja. Vi miskom gods. Et bæra fram likam tikkara, som livande, heilagt, gode damlet offer. Hetta er antalliga godstyrskan tikkara. Ja. At det er. Og bæra det kan ikke som hente alt. Nei, veri omskapt vi enda nudjan sennes tikkara, så tid kunne røyna hva vilje gos et gaua, damlige og fullkomna. Tøy vi nøyen i mer given, sier vi øyne kvann tikkara, at han må ikke hoksa hakre enn han øyre hoksa, men hoksa vi vursda om alt et som godgjøver, eller hever bort øyne kvarjon, mål hansara, avtrykk, og så framvis. Altså, og i møyne tilvære, hever det vært det største, som jeg kan ha båret i herren natt. Det er nøyet da. 4 Korinthbrev 6, og i endan av kapitlen, jeg sier det så godt, at vi der ikke korrekt. Vi der dorskjøpt. Ja, nettopp. Ja. Er det til god i likam tikkara? Ja, og i likam tikkara. Ja. Og Aren sier han til, altså, om metler verker, hvis du leser det, om dette her, som er nå Alice Rombraun, hvordan man skal gjøre. Altså, det er grønner, ja. Altså, lika med hansara. Ja. Jeg husker om eit, Paul, nå nevnte du troa fralse i Jan, ja. Og troa fralse stender jo i sikte grunnlovene tjåkon, som vi har en gos felaks vid Danmark, ja. Men eit lov. Og eit men man kan si at loven her, og hon utsikker til innskje, som tar hava justice av loven, hva man innskjer hette her i landet skal, hette rydtje skal færa og vera, som så. Men et helt annet at eia til og i sånne hjärsta. Troar fralse, ta hokse om det, ta hokse ikke om mitt fralse. Ta hokse om fralse til ødelen hinnom. Og det her det stender av tjåken ofte,
att vira och respektera andra som tycker nog helt örna vidgera. Och vi och jag har hållit ju naturliga människor så har vi linte till att släppa styra till människan. Och ta sast på några imska matar kanske inte uttouchliga och i förjon akkurat men rundan om och också särskilt om att det här vi det som är framme nu vi heter om kvinnor muslimska kvinnor skulle släppa bära heltäckande plagg och försöka till vi framme neck herrans ära och nu så ut att eisen hinvägen tog att som i Iran kvar och man får så härliga fram att det är politi som ska säga för att kvinnor täcka allt till så och det gör så att nu pratar det här ut här och i det samhället. Men tar vi huxa om andra som har helt era fätarna vid och det kan nästan ända vara tryckvande. Ja. Så är det öra viktigt för oss att vi har frälse för dig och det eier vi ikke i oss selv. Det eier vi bare vi til nøye som Jesus Kristus er i oss. Og det er kanskje et av punktet i heimen det som skiller allermest. Det er ikke bare her, kanskje ikke bare vi trykker gjøre, men dette her er at vi er frelse for en øron. Ja, att det är öliga ransäkant. Ja, det är öliga ransäkant, ja. Men jag vill säga att det här, kvar är svärre upp på det här tropläkan, eller här spurningarna här, det är Jesus Kristus. För kvar enkelt, men jag kan inte råa i det här, eller någon öron. Nu ska du vara andalig på alla och behandla mig penta. men jag kan råa i mig själv och säga hur jag vill vara i för människorna. Ja. Då är akt detta självon och ett lärande, ja. Just av att ja. Då tar jag ut här just ska då frälsa bättre självon till som har det. Till sig härligt in i att alltså att detta självon och läran, alltså den livande läran i Kristus, ja. Hur ska leva. Så är så halvbjärgav. Nettopp. Då är det bjärga i vit här. Inte vara loja ivelast av det här kvarske i åren eller i verset. Och jag också om den mannen som skriver det här som är vita Alice i 4 Timoteusbrevet. Och sättna till Paulus apostel Kristi Jesu efter både Guds frälsare och Kristi Jesu vän okkara. Så skriver han om sig själv till han inte långt är en böjel och så är det att han som trycker Jesus. Och så säger han, jag tar inte bara på åra läge en mån till att vara åren. Till Timoteus äktabad mot i trunne, nej, miskom, frier fra gode, färger och Kristi Jesus herråkare. Och så fer han in i det som han vill och alla till honom. Ikke gänga av främmandare lärare om ett landa. Ikke lust etter äventyren, enda lösen attartalen, som mer i 11 trätor än främje hushåll gods i trunne. Så säger han enda mal tess och i allagt kärlöj av röjn och hjärsta, gauar samvisko och trygg och ikke bäst öjd. Jag menar att det är så otroliga verkost. Så här är en människa som är fullkomliga brötter. Tog Kristus är komna byggvin. Annars är han kört brött. Nej. Han är västnavs. Ja, han är färre långt än. Och så säger han långt ner om sig själva. Han säger till att vers 12 är tack honom som gav mer kraft. Kristi Jesus herråkare. Att han råkade med tryckvan och sätter med till tjänsterna. Så löser han som är. Med som övervär spottare, ätsvärkare och ivergenskroppar. Men ifan miskon av tog att det visste inte bättre tager vantryck gör det så. Ja, nej har råkare vara och mätliga större tryck och i kärlöka och i Kristi Jesus. Och det är trovärt år och till fullnär värsta vara fackna
Ja, Kristus Jesus kom i heimna, frelsa syndarar, og taimon i en største. Og så sier han, det verset som skal lese treet. Men tog fann miskon, for Jesus Kristus kom til mer, som første vær, visa alt lengt med oss høyt, taimon til 4 dømer, som skulle trykke hva han levet løy. Alt dette så helt utrolig. Vil de sagt, har han sagt om åren at det lengt ut, har han sagt, hvis det var sagt åren av honom. Men nu säger han att bara inte möts han, bara inte över. Ja. Verelöjkan som han i livet. Han verkligen blivit omvänter. Ja, verkligen. Ja. Ja. Ja, det är helt anständigt. Och allt det här till liv och jokon, till och jokon. Men vi det bjöd till att hålla det lycka och röra det och att Ja, och så spårningen att hur rör vi det? Att det är vi få ur bröven. Rökten här, tog. Sannolikt är det män som har skrivit vid hantene, men till anten som hever störst. inspirera. Ja, allt sånt där. Det blir tid att sätta näka så verkligt uppe med det. Tog antan som kom fram till Saul och Tarsus vart han värst av ötlån som han själv säger. Ja? Nej, det här händer inte av sig själv. Nej. Det gör ju och för Paulus har vi kommit till vidare vi känner sövna så medalja väl har han så ofta åter. Men till att han blir stäckar. Av Jesus själv. Ja, av Jesus själv, ja. Som säger om sig själv han till han spurte kvar han är att Jesus han som till söker ät. Så bättre kunde det inte vara sagt. Nej. Han glömde danka det. Nej, det har mest jag så lov resten av loven och han tar rätt ofta ut efter alltså. På imska matar alltså. Som till dem ser resten, ja. Är som avvärd till Ja, och en otrolig målsättning i 17 breven och kapitel 2. Här som jag nämnde ett vers ur Jan. Och det är ören kapitlet där han säger det som är åren. Det var 24. Tjänar i Herrans och inte strujast, men vara miltor vi öll. Hur snackar vi det? Jag vara miltor vi öll. För jag lära annor, tålen tar han löjligt. Han ska väl späk för det här ättarmon som sätter sig emot det. Kanske godta och öjna för undertömmen omvändning. Så de kommer att känna sannlöjkan. Kunna vakna efter och snärre djävulsens. Så jag honom det fänka till att vilja ansvara. Så han skriver, alltså anten färran att skriva en slöjkan hatt om sig självan som tjänare Herrans. Fullkomliga bröttan alltså. Nu var allt givet upp till han. Och Øysten sier det över honom som helt öron fänga. Ja. Ja. Jag så inte långt uppe där kom jag med det blev ni rätt att du får det läsa. Han sier i första verset, han sier min och hetta och vittna för Asjon Herrans at de må ikke strøyast år til ångan beta, men taimon til øying som høyra. Og i Efesos 4 kapitlet, her sier han at angel olykkelig tala kommer av tekna munnen, men slik som gå til oppbygging, så at de som høyra får nøye, vet du, ja. Så det er det måneder da. Og han tar seg til mennesker, altså til tryggvande mennesker. Nei, her Efesos og her til, her byr han Timotheus om at Timotheus lukket som forlangt i armere, eller moren til Paulus, til at lære andre. Og tog heter så helt ommetelig, nekva sia, hvordan vi bruker okkar år, bei og i tale og i skrifta. En av den største fortjenten som jeg har vi opplevd søstene. Han kallar jag köras trött. Alltså du blir trött.
Alltså bara vanliga tröttor och att det blev nu så lunch och det har varit det samma och tröttheten kommer så öjliga lurande. Istället för jag vill ojen, istället för jag vill det som du ärst, alltså så kan du sakta slappa av en löt, alltså kvi lika så oj säger det sen hade trötthet. Helt otroliga avsmäge av fortjänta. Men han fer att halta vitt vi likan och oj toj som Herren öjer och som Herren viskar och som Herren vill ha att jag lägger allt där på nöjnaste det till så in att nöjda. Han snöjter sig in för jag får fätroj. Oj. Ja. Jag vet inte om du är ordentlig att fylla vid oss här. Nej. Så är du så öjla väl själv att vara maklig, ja? Nej, jag hade inte vi maklig att göra. Det är inte han trött att du... Nej, slett inte han trött att det. Hon fører til avnøgtsem. Ja, på tammat. Ja, og i sinnalen. Ja. Og jeg vet at det er øyelig far som tårer nevnet her. Om seg selv var en trøtter, altså. Hevde det ikke godt, og så, men det var ikke det å gjøre. Det hever vi til selv å gjøre, og Herren, og at du honom ivergiven, og i tog som du gjerst. Fullt og helt, og du gjerst det. Men inne og her drivkraften som skal få at jeg gjør det som du gjør. Og ta i hånd lykkes som svekkast eller minkar, så kommer hit frøsteren. Altså, han frøster Jesus. Og han tog gjøre det vel. Han spurte han først hvor han var. Erstod. Ja. Sånn og gods. Så si. Og erstod så leip, og erstod så. Og Jesus, han stod imot i alle tøyene. Han visste at han var selv året som var holdt. Og han stod imot, og det akkurat 4 døme. Så nå det vi ikke langer i holdt noen. Men vi i Kristus då Kristus kommet inn av byggvå i akkurat likam. Og vi kunne ikke avnokta til at dette likam som var brukt av syndene til det som synden vilte. Etla godrinsjes nøym og vilte, ja. Det kanskje synden ringte uttale. At det han som du skal djeva lastene, alle tøyene. Og ikke hokse om til at nå dog jeg som høyre, eller hetta för alla tröttast av och så en bildningstankar som kommer. Akkurat, ja. Och förståra. Ja. Och tog han gott köra verksamhet chat här. Vi men ta just och ta fejlen att du läs som om att här allt lär som är. Men så måste vara ärlig för gott och i någon värste att han fær med bæg av vilje og virke at gå av vilje så inn. At det var ikke stjæla fra det. Etter han, og ikke to. Akkurat, ja. Det sannhet. Og dette må ikke bare bli en vene, og så knappt blir han ut av å være en vene i en av viko, og så ut av å være en vene i en måned, og så ut av å være en vene i en dag. Hver det kommet nå? Ja. Jeg klarer ikke ordentlig å fylle det på det her. Men jeg klarer å fylle det på tammatan. Vi har hatt vittnesbord fra mennesken. Ja. Jeg minnes særlig en suramerikansk Argentina som var her i fargen for noen nok så nekkonar siden. Det må være en 15 år siden ganske nå. Ja. Han kallades for Pablo Deiros. Og han var sere vel lærter med over, og vel belysen på alle måter. Og han var en herrens tjenere, helst han så være, inntil han fann seg sjálvan uttøy at han ble kort så øyelig nyer, han ble så øyelig stressaver, og han makta faktisk purast av borster, men ta vakt i herren han vittøy, akkurat det som du nå snakkar om, at ja, men du kører jo i egnar kraft, og
det kan ikke bruke til noe. Herren kan ikke bruke okkara kraft. Nei. Så her klarer jeg godt å fylke, og han brøttest fullkomlig og ble til øyla stora sikning, og det visst enda, så hvis han lever enn her, ikke alle klar hva han nu, men en var siknet med over, altså, vi var siknet tjenest, ja, men han måtte komme til botten av seg sjølven, tror at han korte så hardt, og altså, tryggvante, og bo i Kristus, men han gjør det i egnar kraft. Og stedet for jeg finner ut av at ja, men det en annen kraft som vi lever av og lever i, ja. Det nettopp det, hvis du omkant vinner, hoksar om næka, og kanskje du gjør det synde mer enn det ja. Hvis du ikke dår hoksa, og i kjøkken, det kanskje ikke blir så løs. Men vanten det, ja. Og det har vi ofta lært øyne nekve av. Ja. Jeg ikke lært, og jeg løyker og lært det med over, men og det har vi omkant kjent som nekraforing, ja. Nei. Det er god som virker, ikke sant? Det akkurat det. Så vet det et som øyne finnes jo nøye gav, og det kontrollerer han nøysene, og hever styret tog, ja. Ja. Det ikke vi til å gjøre, at jeg har jo kastet frem her til han, jeg kan bare motsatt. Altså, det bare til fina og tog av at han som personlig ber herren om motlikam og han sier vi med at det passer ikke til skapningen det dreier seg om. Nei, han snakker om likam her som han skal bruke til at virke og tjater og mer og anjo og en og kvarjen. Ja, helt visst det, ja. Og vi alltså det bäj personligt. Ja. Men det är så fel laxa. Ja, det är fel. Ja, men det bara visst inte viskar att det personliga planen charmer och tär och för en enkelt åkarna. Ja, men så för halten inte signingarna. Nej. Och då är han säger att löjer en limer. Ja. Löj atler, ja. Ja, och så det är i grunden väckna öll. Det är ju alla samkomna. Ja. Det är ögonskapning. Det är akkurat det, ett människa. Och fävna att det är så pura möjligt för det mänskliga sinne. Det är fävna så vårt. Men tar vi knyta det till god som är alltid i ötlån, så är det inte problem. Nej, det är det. Det är akkurat det. Det är så också om eisen att ta så att det här negativa tankarna kommer och att man kanske har hoa tjeva ett visst uppa. Ta alltid det av medtala viktigt att man inte lägger sig in under fördömning. Nej. Så det är faktiskt det mest skajliga som finns. Det är fördömningarna. Det är ju inte fördömning för dig som i Kristi Jesus är det. Ja. Tøyla og løsens sant, jeg har løst meg fra alle og synder under det. Her sier han det faktisk øyla klart. Om disse lovene som virker ui okken nu. Og han setter det opp her, nettopp her, ui Rombraunen. Det er 6 og 6 og 8, han da veien er, at det er tver lover som virker ui menneskens liv, ja. Lov syndarinnar og deians, og så lov løsens anta. Og vi høyrer bare av årene eller heiten av loven, hvordan motsatte der ja. Og han er ganske lykkes litt til opp til at han sier her i Rombraunen 8, ja, han kan tenke til en og beint at han har du siterer til lovløs ante hever Kristi Jesu løst med fra lovsynderen av deg, til som loven ikke var ment å gjøre. Vi til at hun var måttløs og holdt noen. Til gjør det jo god til han sendte sånn så lykken synden holdt det, og 4 synd og dom felte synden i holdt noen. Og så sier han, for at til som loven kravte skulle være fullgjørt ui okkon tankastrika som ikke liva etter holdt noen, men etter andanon. Og her legger han det øyelig klart og tydelig fram. Og han sier her, han forklarer det vi er her, at troen holsen sier deie, men troen andas er lov og frier. Troen holsens er futjenskaper mot det gode.
Det gjør seg jo ikke underlåg, så kan heller ikke gjøre det. Og de som i holden kunne ikke takna skuld, ta tid ikke i holden, men i andan, så satt som andegodsbor utekon. Så her kommer det øyla tydelig frem. Og tøy jeg må si som Paul, en sak som jeg har kjent, faktisk ikke nekvar, og bare ble tydligere for meg som tøyen for, jeg lykker fast av vatten her. Det ta jeg leser begge evangeliene, og ikke minnet av som kommer i Apostelsson og brøvene. Det som verla var evangeliet, det som var den glede bådskaperen, det var at hele anden skulle komme. Og bliva den plusskraften, den positiva kraften, som litt råkner opp, i mån til lovsynderen deg, som har råkner nye. Og jeg har sikkert sagt det før, men jeg har også virkelig annet om at jeg føler at det er en avfokusering, altså, blir en verilegge, lengt at i tøyene, for akkurat vi kommende gosser, hver og evangeliet blivet til en spurning om himmel eller helvete. Det vil si at man faktisk flyter alt ut til enden av menneskeløyvnene, og så blir spurningen hva først du tatt å døyre, og så ganger man overlegge en glipp av kraftene og i evangelien til at livet er sikrende liv her og i livene, med en liv 4 ganger. Så vi ikke ensomme, vi ikke feilles. Jesus selv kom til dere ved hele andan og bor i dere. Og jeg vet at det så veldig ofte før, jeg må bare gjøre det etter, ta jeg var godt å være 20 år gammel, ta jeg faktisk seg oppgivet, ta jeg var kommet til enden av min liv, altså andal av livet her, altså jeg klarer ikke til det, ta kom han ved hele andan, og det brøtte mitt liv. Og det den brøyting, jeg vet at alle mennesker, alle tryggvande mennesker, har bruk for disse nøyene, som hele andans kraft og i okkara liv, så vi klarer ikke selv. Vi klarer ikke selv. Og til det som sagt, vi boende av evangelien, at hele anden faktisk vil setter og søyespår, og vi slett ikke nevnter. Nei, nettopp, det passer. Men Peter, hva var det han sier til han bedre omvendt seg? Så skulle de få gave hele anden, sa. Ja. Og så nå får vi til kjøvast. Ja. Men det smerte jeg tar til å nevne det her, som jeg nevnte, ja. Ja. Så kom 1712 på en fram. Og det er motsatt. Altså, Paulus vil riktig inn i 3 himmel, paradis. Ja. Han hører år som ikke mennesker lov til å tale. Og han sier her at jeg må røse meg til at jeg ikke til beta. Men nå kom jeg til sjåner, åpenberinger fra Herren. Jeg vet mann og i Kristus, om man var like han vet ikke, at låten for like han vet ikke, godt vet jeg, som for 1. åren så igjen var rikt og bort og lykke inn i 3 himmel. Og jeg vet at det som hvor man var ulike han, at låten for like han vet ikke, godt vet jeg, at han var rikt og bort inn i paradis, og hardt det å si de år som ikke mennesker løfter til. Jeg har slik en røse mer, men jeg må selv en røse mer ikke. 8 av veikløyga møyden. Og så sier han noen ting at han vil større om han så for å røse seg, men han leter være, for jeg ikke skal hukse hakse om seg enn å øyre hukse. Lykka så farlig som det å hukse høgt om seg selv, han lærte å hukse lagt. Akkurat, ja. Altså, det dommeren, som gjev i øtlens lykken. Øysten teitas snurker seg noe med, ja. Mhm. Men så kommer Herren inn i myntene, og han sier her, og for at jeg skal ikke gjøre med størrene av henne høve og åpenbering, kun meg given tørner i halte, ikke satans, for at han skal slå av meg, så gjør meg ikke større. Og så sier han at han skulle vujtja fra meg på Herren om trutja ferier, men han sier vi med, nei måten til Herren og mykje, til kraftmåten vil folk komme veikløyga, tog det også mer helst av veikløyga måten, for jeg kraftkristar
kan kvila mer, og tog har vi gått med til Vojkløyka, og han har vært ringare viffer, og han har vært nei i elsøknen, og han har vært enkjes for Kristianskold. Tog tar Vojkor, i sterskor. Og til nettopp her da likker, for lengt handa vi inn, ni redder et opp etter. Det bär lika skoj, va? Ja. Och det är bara han som kan halta och nå. Det är bara han som kan halta till här, så. Jag minns ett uttryck från en som skriver att det var ett norskt blad som kallas för vetekornet. Ja. Det var ett gott blad. Det kom inte så länge ut. Så står sen om den guldne mellanvägen, eller vara mitt av vänorna, så säger han att vi tryckvante, vi skjoltan långre mitt av vänon, mer enn det som vi av ur det ene grøvne i hinna. Det har stått at du skal ikke, det av i Roma. men vi har noen, altså, det är allt jag vet. Ja, allvarligt oss. Jag må bara visst nu säga för mitt liv att han gör mig mer normala än några andra. Ja. Allvarligt oss. Jag kan gott för att du tog in och är det visst känt det här valsikna jag talsmannen och i min liv hur så åtta kunde höja mig. Så det sjukliga tankar av åtta som kunde ordentligt leva på och försträcka mig och mitt om dagen ändå och det allt rota borster vi hansar kraft vi hansar nöja och tog det att frälsan då som arbetar vi att bivan på frälsstickare men här vi att bivan är säkert här vi uppmärksamhet att vara tillvitad om att dessa tingen är så läst att till han som viskar i och av vilja och av viska. Ja. Jo, att det är väldigt spännande. Ösnethet och färskt ute och lika som man känner och tomt här som då vanliga snackar om, va? Att tryckten och ötte bivan, det känner jag inte till, alltså det har jag inte haft. Nej. Men bara för att lysa hur sin över god är och hur han väster över vattnets höjnon och hur han hjälper tog till och i ötlorna vara som han vill ha det vara. Det är inte niv om. Och i möjna liv, ja. Det är helt säkert. Så är det glad för att jag har varit i det. Samarbete Daniel och Anja. Tack för det. Ska få lägga en bön när vi tjavast. Gå för tack för att vi kunde vara sitt i rätter i samtalen. Tack för det så. Ända tog man vid av det samman. Och tog varsk att du först har fått på sjordesen här. Det är bara till som vet. Och segna till bådskapen Herre. Jag vet att det finns människor som är självröjsning av i allt. Jag säger till att det är ingen grund att tjeva efter nökron av ta med snilton som godren kjesen heim røyner att darva bådskapen vi in i görsten av människan. Så det är gott att vita. Och segna till detta verk så fjällt att det var vi så många sändningar bäge som radio och östen som kärnvarp. Herre segna dig som verkar här. Vi lägger dig i din hand. Och tacka till Herre för Jesu lötna samman. Och Jesu namn, amen. Amen. Så var hesen pastoren av Gjerstamal komna enda. Og vi tror Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, og Paul Ferre, og sjálfur vi takka fyrir okkom fyrir Jesper. Tusen takk fyrir Jesper. Og la meg så lette til at pastor av Gjerstamal jeg sutja av YouTube-kanalene til Iktus Sjønvarsp, og hesen pastor han fyrir så eisna kom her, og hesen pastor kommer eisna over senter og Kristelig Kringvarsp. En annan fyrir, tusen takk fyrir Jesper.